Vi ska börja med att berätta uh, om en polis som skottskadades i Handen i samband med en insats mot Bandidos klubbhus i Halmstad under gårdagen. Det var vid tretiden tiden igår, som det var en stor polisaktivitet vid Bandidos lokaler i Halmstad alltså. Och under polisens insats så fördes personer ut från den här lokalen och sattes på gräset utanför byggnaden. Och det var alltså i samband med den här insatsen som en polis kontrollerade en bil som används av en Bandidosmedlem och i bilen låg en pistol och en polis blev alltså skjuten. Men det hela uppges röra sig om ett vådaskott. En person är nu misstänkt för brott mot vapenlagen enligt P4 Halland. Radiokanalen berättar också om att en person greps i samband med den här insatsen och den personen är nu misstänkt för narkotikabrott.